Men jag har bara gjort mina hörlurar. Alltså jag kan bara höra det om jag har bara köpt i den här spelet. Vår kompis dog. Ja men det var ju kul för honom. Nej, det var inte. Nu är det folk som är lika mycket som oss. Två timmar till. Åh, blå ör. En till blå ör. Ej bror, jag har blå ör till dig. Jag har blå ör till dig. Och en shotgun ligger. Ja, han körde man dåligt. Det är en grå shotgun, men det är inte så kul. Alltså, vart är vår kompis? Alltså, han är ju helt... jag vet var det ligger. Den ligger vid, du vet, den här... fan, där det finns så här affären, där affären. Så ligger bak vid en jävla stor skit. Jag vet alltså, det är svårt att förklara. Jag har inte tagit den. Men jag vet bara vart den ligger. Alltså hur... Ja, bra. Jag tänkte hur länge skulle vi vara kompis och knockad och jag bara... Vad? Hur länge är jag knockad? Då vet vi att det är någon här. Det var ju först bara vi. Va, han dog. Det var väl kompis som dog, det var vår kompis. Hittar du den? Ja, jag hittar den, jag hittar den. Kommer du? Här är jag. Här. Vart är du? Okej, nice. Åh, en pamperino! Finns det chill? Här blå är förresten. Ska jag visa dig vart den ligger? Kom. Här. Alltså, vi letar efter dem antagligen. Men vi är bara 12 personer. Men det var jag. Så var det. Ingen har varit basketplan. Vad är det? Damn. Där, jag har redan lootat det, what the fuck? Ja, gör det, gör det. Chilla, chilla, jag har stinky bombs. Take the shit. Ser han? Damn, vart är han? Där är jag tagit den. Det är två, det är två. Flytta en, det är två, det är två, det är två. Chilla. Jag vet inte vart den andra är. Chilla. Ja. Jag träffar, träffar, träffar. Han är jättelåg, han är jättelåg. Han är skitlåg. Ah, jag tog självskala. Knocka då! Men det är en till, det är en till. Hur många ska det vara? Jaha, var det han? Var det han skin? Ah, okej, det var det han. Vi baxar med en kill. I alla fall, men vi är 11, tänkte jag. Oj, en är 10, vi är inte min. Ja, gör det. Nej. Ja, men jag vet var det ligger minis. Jag vet var det ligger en mini. Här borta. Här inne ligger en mini, Marco. Ta den här. Nej, vi är näst sist. Men det är bra att vi inte är sist. Alltså jag har hål i mina strumpor. Så jag är fett jobbig.
Det ligger en slurp här också till. Slurp i dörp. Ah, en vid. Ah, ej så kommer den om en rocket launcher. Ah, det var kompis. Det var kompis. Ja, det var vår kompis. Våran snälla lilla kompis. Oh! Ja. Vad han gör då? Så. Ja, då vet vi att vår kompis har rocket launcher. Tog du ammolådan? Man, behöver du ARMA eller? Ja, jag har med. Minishield. Jag stackar den, jag stackar. Ja, där är mål. Wow! Det var någon här med rocket launcher, det är någon här med rocket launcher. Jag trodde det var vår kompis. Nej, skojar du? Skojar du? Du skojar, säg att du skojar. Säg att du skojar. Fick du rocket launcher? Ey, kan jag få meddet, bror? Jag behöver det där meddet. Nah, bro. Det är fler folk, det är fler folk, bror. Det är många fler folk. Det är en nuk som ska slå. Inte många alltså. Det är en nuk som är skitlåg. Nej, vilken backar alltså. Han är död. Wow, någon som försöker snipa mig där. Träffad. Ah, jag går och tar den andra slut. Ah, det pushar, det pushar, det pushar. Någon pushar. Behöver lite hjälp här, Marco. Någon pushar. Jag vet inte, men någon pushar. Oh my god, någon kastar impuls på mig. Vart. Nu, eller vad fan säger Raven, åh, det är skitmånga! Är det skitgång? Va? Ey, Marco, vad heter det? Den där tjejen är skitlåg, Ja, bra för dödar man folk. 5 kills, let's go! Ey, en tittar, show my man! Kan du skriva vem det är som tittar? Ja. Vem är det som tittar? Kan du gärna skriva? Om du inte skriver så fattar jag att det är dum där. Kan du ändra till duo? Ja, en kommentar. Ja. Det är du. Tja, bro, jag har stuckat fot. Ja, fy fan. Jakob. Min kompis Jakob. Ändra till duo. Man får mycket mer XP. 20 vs 20 får du bara 800 om du vinner. Jag ska byta skill. Jag kör. Jakob byter skill, ska jag köra. Skynda dig. Vilken skill ska jag köra, bror? Nej, jag pratar med Jakob. Vänta, blir inte ready. Okej, Jakob, tyvärr du hann inte. Jag kör. Förresten, likea på min kanal, Jakobs, vad fan säger Marco? Marco heter Skinja Gamer. Okej, han heter Skinja. Marco heter Skinja. Och vad Marco? Du ska se vad jag heter Benjamin Konstig på min kanal i alla fall. Så like, prenumerera på båda. Marco behöver mer. Gud igen. 1, 2, 1, 2. Ma fan! Alltså jävla tatis in mig! Alltså, vi har en kommentar. Får jag kommentar? Nästa match kan du ta Omega.
Stopp. Look at this dude. Men vad fan, mina strumpor är så skrämda. Så. Jag måste tyvärr ta den här, det här linjen. Det är någon. Det är en 100. Det är nu hos mig. Så bror, hej då. Ja, jag fick den. Rör dig inte. Ej, killa den hos mig. Nej. Behöver hjälp, Marco? Han har shotgun. Då är inte jag burst. Ah! Oh, han är inte skott. Han är död. Ja, oh, han har skott. Nej, jag ska. Ja, man kan se dig. Vi ser ju. Döden är som idag, alltså vad easy. Det här är vem är som oss? Dream Team, liksom. Pump. Marco tar inte min pump. En till kommentar, jag ska bara kolla. Jag ska ändra mitt namn till... Lejan, okej. Okay. LOL! Snart, okej. Okay. Nice. Ey, Bolt! Bolt, my man. Fan, jag vill ha Bolt. Åh, ey! Snubben hade hittat lama. Snubben jag dödade hade hittat lama. För jag har 200 material och 70 skott till shotgun och 172 skott till... Ja, exakt. Det flingade. Push, push, push. Folk här. Jag var död. Folk undrar varför jag alltid tar metall. Jo, för att han inte ska exakt ta... Bakom mig. Att andra. Han är fett rygg. Marco, jag behöver hjälp här. Det är en noob, det är två noobs. Två noobs. De låga är där inne, vi pushar. Vi pushar. En waller, en waller, en waller. Han är låg, han är ett, alltså han är verkligen ett HP. Waller är ett HP. Alltså waller är skitlåg. Idioter, de campar alltså. Vad vet man då, de är fett låga båda. Akta sig inte det där, akta sig inte det där. Ja, jag märker det. Chilla, jag tror de här. Vart är de? Ja, jag har en sån, en sån. Båda är låga alltså, för mig är det chill, jag kan ta den själv. Wallor är one shot verkligen, alltså den är mer one shot. Vad gör det? Tre, tre har jag. Okej. Vem som oss? Marco, vem som oss? Ingen, exakt. Han kommer, han kommer, han kommer, han kommer. Men hoppa bara. Så. Okej, vi har nästan lika mycket liv. Du har lite mer liv. We're going up on the roof. We're going up on the roof. Du har ett HP. Han är, han är. Stopp.
Let's go. We gonna go. Hey, yay. Oh, bandosh. I don't know me as a good fight. Jag skulle gärna vilja köra Double-Pump. Eller så skriver du bara vem det är. Oh jävla camper! Det är nu tar honom, du tar honom. Here we go. Kan du resa honom på där? Han håller på, alltså det var tur att du kom, för han håller precis på att avsluta mig. Då får du. Hur många keys do you have? I have 5. Då får du. Oj, en blå färg. Jag tog ett vapen. Alltså för ha, alltså jag har hittat någon bättre AR för jag är grå. Ja. Ska vi ta launchpad? Nej, det är en snubbe här, Det är en blue. Kom! What? Han är så låg! Ja, det är två! Det är fake noob! Han heter Marco. Jo. Jag såg väldigt stor. Åh, oh, shit, jag glömmer att streamer mot hela tiden! Fuck, jag streamar ju. Damn. Jag streamar. Chilla, så att jag streamar. Vad fan är stream? Oh. Right. Jag har blivit bra på riktigt. Ah, nice. Får jag playa nu? Så där har jag. Vem är det som är inne hos, på din stream? Har han skrivit? Har han skrivit om du vem som är inne? Men det kanske inte är någon som har ett konto. Då kan han inte skriva. Så det är en okänd. Det är alltid samer som brukar kolla på dina streams. Ja. Det mesta samer. Fan, det gick ju bra saker. Ska vara lite igen. Chilla. Ah. Nej, eller nej, eller? Jag var lite före. Nej, vi är samma. Hej. Double team. Hej. Oh, Marco, du vet vad jag gjorde igår. Igår så kastade jag ut min kontroll genom fönstret. Jag bara, how believe I can fly den klasse. Sen kastade jag in det genom väggen. Och på glaset. Sen på, in i tv som inte ens gick sönder. Och så på golvet. Och så är den klasse. Jag fattar inte, min tv tål mer än betong. Dude. Sjuk kommentar. Du vill inte när ni dansar. Du var lite för mig. Jag vet inte vad du skrev, jag har inte läst det. Sorry Jakob, men jag faller inte. Det är mitt i min bild. Alltså redan. Med rifle i huvudet. Ja, det är lugnt, det är snubbe hos mig. Med pump.
Ge mig den pisten. Åh, du hade blå pump. Skulle kunna ta mig på två skott. Ett skott under var i huvudet. Tog han inte sista. Det var inte så mycket. Vart kom han ifrån då? Han var ju på taket. Eller? Kolla, han var ju på taket här. Okej, nu ska jag skjuta folk med pistol. Det är ju någon här. Nej, där. Vänta, vänta. Jag ska träffa honom med pistol. Noobskin! Ej, det där är fake noob. Det där är fake noob. Eller var det en snoobskin? Jag såg inte. Nej. Det är noob. Det är ett noobskin. Men fake. Det kan inte vara en sol. Vänt. Oh! Jag såg det! Double pick, double A. Ser du? That! That's why you kill me! That's why you kill me! Det där var en fake nu, för han, alltså, han byggde så snabbt. Han bara... just det, skulle köra med den igen. Kan du sätta på dig Omega efter den här matchen? Du var lite före när ni dansade, Anke. Chilla, jag ska bara ta den här blå och den. That's mine. Okej. Hej! Ah! Eller? Ja, det var samtidigt. Here we go! Double B, double B. Hej, hej. Va? Salty. Ska vi gå salty? Ja, vi kör salty. Vi kör salty. Double D, double B. Hej, hej. Hey, hey! Måste inte bli mjuk! Måste inte bli mjuk! I just wanna really win good! Double P, double T, hey, hey! Nu kommer... Bror, jag kan inte kolla just nu. Kör allt. Alltså, fuck you! Don't do that! Är Marco hemma hos dig? Ja. Det är han. Marco är hemma hos mig. Kommer du landa där? Ja, och det var ju fint. De vill ta mig till. Okej, lite. Om jag tur så ligger vattnet inne i den sista. Ah! Ah! Och så får jag sämsta vapnet! Och så får jag verkligen sämsta vapnet! Ge mig granat, jag ska behöva dem. Kom igen, kom igen, kom igen. Kom igen, vapen. Yes! Shotgun. That's why. Shotgun, bror. Va? Spelplopp, okej. Förlåt om kvaliteten blir lite dålig på internet. Sorry. Det är folk inne här, jag kör en liten Kobe. Kobe!
tänkte så fick jag en kill då. Det hade varit så sjukt. Skaffa mycket trä. Då kan du göra wall trick. Marco, I have help. I will have help. Marco! I will have help. Han är här inne. Ja. Jag vet inte vart, men han är här. Han kanske är här nere. Jag testar att skjuta in. Det ligger shotgun här om du vill ha. Oh, bam. Double hit, double hit. Hej, hej. Det är lutat här nere. Det är lutat här nere. Ja, det var jag som kastade honom. Det kommer någon, det kommer någon. Ja, det var det. Marco, chilla. Du får ta hand om allt du kissar. Okej, jag är tillbaka. Oj, vad gjorde du? Fast det är mycket att slå sönder här nere. Var det du som kastade porta fort? Är det här ingen portafort? Jaha, nej. Ja, men om ni undrar varför jag samlar så mycket metall och trä så är det det här jag gör det för. Så, och hopp och jump in därför. Det går bara att göra med metall och trä, inte med sten. Jag kan visa er att göra med sten. Så. Det går inte. Och så visar jag med metall. Så. Då går det. Så det är de du kan göra med. Ja. Alltså, ja, vi har ju noll kills båda. Så vi kan gå vidare. Kommer du? Jaha, du är redan här ute. Men det har ju varit så många folk här, hur kan man inte hitta dem? Det måste ju vara minst en kvar. Eller så har han gått till Dusty. Ja, där borta. 60. Ja, jag ser. Ja, jag ser. Vi går dit. Men var det två eller en? Jag såg bara en. Okej, jag såg en. Men då vet vi i alla fall att det är två. Sk
skjuta så får du se dem. Jag tror mig inte Dusty. Du blir inte Dusty. Chilla, jag har handcannon. Jag tror de är där inne. I den där lilla... Ja, lastbil. Om jag har rätt. Nej, ah, där är jag. De tog Hooper upp och stack iväg. Oh, träffa! Ja, han är 30. Han är skadad 30. Jag tror Iran gjorde mål på riktigt. Alltså, hörde du hur min mamma bara, ja, va? Ja, just det. Det är Portugal mot Iran. Och ni undrar varför inte vi kollar så var det för att det var tråkigt. Ah, va? Det var över mig, jag lovar, det var över mig. Jävla stinky bomb. Det är massa kvar. Jävlar vad jag blev slakt. Det ska jag säga dig, Marco. Jag måste medda. Akta dig, den här idioten och stinky bombs. Ja, ah, snubben här. Snubben är ute på den. Hos dig. Knockad. Oh! Highlight. BCC trolling. Där har du någonting. S-nummer kommer till mig. BC. That you have. No! No! Someone for me, bro. Someone fucking clip that baby. Okay? Clip det där. Clip. Oh. Klipp det där, baby! Ej, bror, vi måste gå till cirkeln. Cirkeln, brorsan. Alltså, kan man klippa det där på riktigt? Båda. Ah, Marco, sorry. Sorry. Jag kan inte hjälpa dig. Jag har ingen heal. Plus, jag har ingen... Och jag menar cirkeln. Ah, fy fan, nubben ska dö. Först dödade jag Omega, sen dödade jag nubben. För nubben blir ju lättast, så... Jag kanske råkar döda nubben. Ja, du kan inte kolla vidare på stöd. Omega är en grön färg, fan då är han bra. Då har han nördat. Uj. Så ska man ha många omega. Nu bättre. Jag har någon heavy. Ja, ah, där. Jag kan gå upp Dusty. Oh, jävlar. Det var... Ah! Så är det en till lag. Det är två lag. Oh, fuck, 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 oh, fuck. Jag tror inte jag kommer kunna ta dem. Riktigt. Alltså jag menar, allvar. Där är en till lag. Så den där snubben still, det är... Åh, det är han! Är det en noob, är det en noob? Ja, det är en noob med dem. Det är en noob med dem. Åh, det är bakifrån! Nej, där är de som dödar dig, Marco. Ej! Det är inte jag som skjuter på er! Det är inte jag som skjuter på er! Bror, jag lät er vara faktiskt, jag är schysst. Det är en flight trap, okej, det är inte dem. Vad är det där jobbigt? Jag skiter i. De får tänka på cirkeln själva, okej? Okay? Var det han som dödade mig? Var det han som dödade mig? Vad gör han? Vad skjuter han på? Vem skjuter du på? Jag tror vi aldrig kommer vinna så. Är Jakob fortfarande kvar? Nej. Aha. What the fuck? Ja, om jag går tillbaka till lobbyn så kommer det inte vara så länge. Ja, nej! Jag har bitit på den där. A king of dusty to me. You must be mistaken. You really wake good. Kapten, I'm captain.
Captain America. I'm king of the stick, you me. You must be mistaken. That's why I'm re-waken. Psych. Oh! Psych. I will blow dragon. You can't to the pool. I'm killing you. Va? What is the way out? You're in a coma then. Killing me? You must be a mistake. Oh fuck. So Auto Fortnite. Jag fick 7 på matchen. Oh my god, det är nu bara Noob skin. Ja bror, du kan få öppna kistan. Öppna. Om du är dum, öppna kistan, för då kommer jag att vara idiot! Sluta! Brors! Den här snubben håller på att döda mig faktiskt. Den här noobben håller på att döda mig faktiskt. För han la C4 överallt. 10 kommentarer. Vem fan var det som kollar nu då? Är det Jakob igen? Hej! Ja, vem är du? Hej Nevix. Vem är du? Jag har aldrig vetat vem det är. Så jag vill gärna veta vem det är. Vem är Nevix? Vill du spela? Nevix är en kille som är inne i min stream. För du skrev det förra streamen. Din dun mamma. Dun mamma. Vad är dun mamma? Nevix är inte min mamma. Dun mamma. Din mamma. Är du min mamma? Du kan ha shield. Ja, ah, min sista tomte. Nummer. Mamma! Är det du som kollar? För ni har inte skrivit att han var min mamma. Han låg, han har one shot. Ja, bra. På riktigt, alltså, är du min mamma? För jag vet, men Benjamin, va? Hur kan du veta mitt namn? Bror, varför är det 2 som kollar helt plötsligt? Men vänta, Nevix, kan du skriva vem du är? På riktigt, du är inte min mamma. Ja, men Nevix, du är inte min mamma. Jag vet det. Jag är inte dum i huvudet. Alltså. På riktigt, jag är inte dum i huvudet. Vill du spela? Vill du? Du får gärna göra det. Om du vill. Det är lugnt för mig. Alltså det är helt lugnt. Akta dig av. Ja, okej, vill du spela? Ja, men efter den här matchen då. Nevix. Ja. Jag ska kolla. Hur mycket det står. Ja, vad fan gör jag? Straff! Iran har straff!
bror. Jag hoppas Iran vinner. Det står 1-0 fortfarande. Men Iran fick straff. Ronaldos fel. Han råkade tackla. Han ramlade, sen andra ramlade. Hallå? Ja. Jag hoppas det var Ronaldos fel, jag vet inte. Ja, vad är det? Nevex. Du vet, jag kommer fortfarande kalla dig för Nevex om du inte säger vad det heter riktigt. Jag vet inte. Jag tror inte det. Man kan inte se. Ja, jag vet, det är så här lag. De gjorde mål. Iran gjorde mål. Det är så 1-1. Men jag tycker Portugal får skylla sig själva. De gjorde så det blir straff. Men jag vill säga vad det heter på Fortnite. Så adderar dig. Jag tar taket. Nej, jag behöver inte. Jag har min kyl. Okej. Gjorde de ett till mål eller? Jag blir fucking glad. Nej, jag kommer. Jag går och tar min kill sen och så ska jag kolla om vad fan hur mycket det står. Ett bror. Men ni inte kan skriva vem det är. Man kan inte se, jag vet, det är lagg. Varför har jag fått en kommentar 2 gånger? Nej. Åh! Känner du lukten? Ja, vi är säkert. Jag ska göra målet. Jag ska. Du kommer igenom, hacker! Hacker! Hacker, du kommer igenom, hacker! Hacker, du kommer igenom min bild, hacker! Åh, Benjamin tar bollen, han gör i mål! Åh! Oh! Ej, ej! Jag ska göra mål igen. Och Benjamin, det står 1-1, det står 1-1, det är 4 sekunder kvar. Och han gör mål, det står 2-1! Och Benjamin vinner matchen, så. Vem är det som är kvar? Är det du, Nevix? Ja, men det kommer inte bli full tid. Det är alltså över 10 minuter. Vi går tillbaka till pressen. Cirkeln. Har du rockets? Okay. Ja, grenadlauncher. Ja, du skulle kunna få 3 kills. För jag har dödat en.
Det är fortfarande en inne. Nej, jag har inte lootat här. Jaha. Oh, jävlar. Shit, jag blev skiträdd. Men du har ju tur att det är cirkeln i alla fall, Marco. Då kommer det komma folk hit och då kan du klara challengen. Vart? Vart? Synd att de inte är i pressen. Ah, att de träffar dig. En byggde inte från början. Har du sniper? Ja, oh, nice. Alltså han har sämst aim verkligen. Han som pushar dig nu. Jag kommer Marco. Så fort jag kan. Jag har honom. Det är lugnt. En låg. Chilla. Avsluta. Nej, jag sitter fast! Ej, en låg som fan. Skitkolon, låg han är alltså, han är så låg. Åh, oh, han är så låg, han är one shot. Vi kör ska vi båda köra bort, varför? Nej, jag gillar inte bort. Nej. Jag kör... Right. Kör Sverige? Inte. Jo, det gör du. Är det Brasilien? Aha. Men de har ju så samma färger nästan. Men varför lämnar Nevik hela tiden? Jag hatar det. Han är skön. Han sa att han var min mamma, men jag vet att han inte är min mamma. Det står här. Kolla. Vi börjar från början. Hej, jag bara hej. Dun mamma. Han bara din. Jag bara Benjamin. Eller han bara Benjamin. Jag bara ja. Eller han bara ja. Jag bara hallå. Eller han bara hallå. Han bara man kan inte se dig. Om en minut. Det kommer vara 100 personer där. Alltså. Look at this dude. Snart blir det 22. Snart blir det 22-0. Minst en gång använder man en glider. Nu är den prick 10. Jag har en pistol. Bara. Ja, är det en snubbe här eller hur? Visst är det en snubbe här. Alltså den här snubben leker så mycket. Ta honom, ta honom. Han är så låg. Han är så låg. Du kommer inte räkna som om du är död. Alltså imorgon kommer Playground LTM. Woo!
Nu tycker jag att man ska slakta flugan helt igen. Oh, god, LTM! Va? Vilken skin kör du? Vilken skin? Ja. Bright. Du? Ja. Båda kör bra, eller? Ja. Jag ska köra bright glömmer efter den. Det är 2, 3, 4. Det är jag och du. Och 2 andra. Hey, det är nice. Jag tror det kommer till vara någon. En mot. Minst 2. För jag vill också ha en kill. Nej, du måste inte ha den. Ja. Men jag får döda den. Bam, jag kan döda en. Och det är 2. Pitch me a bop, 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 bop. Little one of us, body stuff. Pitch me a bop, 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 bop. Little one of us, body stuff. Yo. Lite mindre. Pitch me a bop, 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 bop. Little one of us, body stuff. Men när min brorsa börjar spela kommer att lagga för honom. För honom. Ja, det är ändå hyfsat mycket. Det är okej mycket. Kör bra. Låt mig ta det här vapnet, låt mig ta det vapnet. Och då var jag burst. Bra, du klarar med din kär. Akta, det kommer till. Catch me out of, bad, bad, bad. Då får jag ta, nej du baxar min kill. Jag hade gjort mycket damage på honom. Kom, det är en till här borta, jag kastar klingers. Kobe! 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 Åh, oh, jag träffar honom! Facet! Catch me out of, bad, bad, bad. Well, I'm gonna fight. Jag ska köra nidios där, jag fick bouncer. Ge mig den där pumpen. Ej, 18. Någon kommentera. Det var, jag tror det är Nevix. Benjamin, ja. Vad är det? Du kan få spela efter den här matchen. Efter. Nej. Men du baxar med en kill ju. Snart kommer inte jag ha något ammo. Nej, Vix, du kan få spela med oss efter matchen, jag lovar. Men då får du säga vad det heter för. På PS4 alltså. Du måste inte säga vad det heter för. Det är lugnt om du bara säger vad det heter på PS4. Chilla, jag är ingen pedofil. Hör snart på. Come on now.
liten kommentar. Jag heter Sambus 108. Aha! Brö! Det är min kompis. Jag bara, vad Sambus? Hallå, tjo! Tjo, Asad. Men varför heter du Nevix på PS4? Eller vad fan säger jag? Jag är Nevix på... Jag ser folk. Chilla, den här snubben är konstig. Han pikar fett. Den här snubben pikar så fett. Men jag bara får inte till hans snipe. Ah, Eva, jag är dålig på sniper. Träffa! Asad, jag vet vad du kommer säga. Du kan skoja. Va? Ja, verkligen. Ja, är det Adam eller? Adam eller du? Se, Adam, se om det är du. Jag blir lack annars. Sale, är det du? Men säg bara! Tjo. Jag med. För annars skulle inte jag blockbassa. Adam, jag lovar, det är du. Alltså, jag svär, det är du, det är du. Det är du. Men du vet vem Sambus är, det är min kompis. Men, då borde du veta, då borde du vara antingen Adam eller Salu. Någon av dem. Kan du skicka en kommentar här? Ja, är Adam? Är Adam? Sen jag säger att det är Adam, sen jag säger att det är Adam. Skriv bara ja om det är Adam igen, för jag fattar inte riktigt varför jag skrev ja. Adam, ja, yeah, och enkligen, det var lite jobbigt. Visa det. Men Adam, vill du spela efter matchen? Den där svider alltså. Men Adam, skriv om du vill spela efter matchen. För mig är det lugnt. Men den svider mina snipes. De svider i ögonen. Adam, ja, jag fattar. Adam, för oss. Jag fattar att det är du. Adam, jag fattar att det är du. Men han bara, ja, okej, så det vill spela. Ja. Ja. Och det är jag som hoppar. Hey, det kommer någon till dig, det kommer någon till dig. Är det två brights, är det två brights? Jag tror bara de vi träffade. Jag kommer. Jag blev snipad! Vad fan? Den där sved alltså. Jag ska bara adda en kille, okej? Okay? Jag ska adda Nevix. Jag avslöjade honom. Det var Adam. Let me up, Where am I gonna fight? Bonnie Stan. So that. I'm friend with you, bro. So we went to Bapu Day here. Let me out up. I do a bet. My fight. I didn't man. So, nu ska jag bara bjuda in dig på 40.
Marco, jag bjuder också in dig. Ja, sex minuter. Barbabbe. Väl man spär. Barn är där. Alla vänner. Spinja. Och Adam. Adam var online för 6 timmar sen. Så jag bjuder in dig. What? Are it there. Catch me at top. Bad, bad, bad. Ready one five. Okay. So I have you in the room. So. Catch me at bad, bad, bad. Show Adam. Adam. Tja. Du vet du, det var fett rykt när jag inte visste vem du var. Fan vad jobbigt. Joina. Från partiet. Jo, men jag visar som offline. Så joina från partiet. Okej, okay, jag säger. Marco, vad fejer du på spelshot? Va? Så. Ja, men joina. Jag bjuder in dig. Så. Vi kör. Han säger. Beamen. Squad. Säg helt till streamen av dem. Du är med på 2 streams. Är det kul? Är det kul? Jag har mig själv. Kollar på streamen samtidigt. Men varför heter du Nevix? Ja. Ah. Nej, vi spelar med Joker. Hallå, vi spelar med Joker. Noobskin. Var ska vi landa? Vi drar. Ska vi dra Big Fat? Big Fat. Joker vill vi ta roll. Jag vill Big Fat. Ja, jag vet. Det är laggigt. När du kollar på, inte, när det inte är såhär livesänd, då kollar du på vanliga YouTube bara, då kommer du att kolla på det. Du bara. Dun mamma, dun mamma. Ja, första vapnet, tack för bolten. Tack för bolten. Ja, det var en episk skin. Ja, nice. Vilken touch. Marco, varför har du spelshot? Vilken touch. Vilken touch. Va? Jag behöver en shotgun. Såg du min miss med snipern av dem? Såg du min miss med snipern? Alltså jag hade hunting så missade jag totalt.
Du har gjort mig så, alltså, du har drygat för mycket. Oh my. Alltså jag kommer snart lätta. Är det någon mistakes? Ja. Jag bara, vad är det här för kille? Han är ju dum i huvudet. På riktigt, på riktigt. Jag tänkte så. Men du vill ju bara dryga mig. Så då var det inte konstigt. Men jag tänkte så här. Oj, nej. Vart? Det var en noob i vårt kompis. Ej, du knockade han. Jag kollar. Vad nice. Ej, kan jag få? Jag har siggis. Fyra. Tack. Jag behöver en shot igen. Jag har bara en. Oh, heavy! Vad får jag för loot? En shotgun. Marco, jag har shield till dig. Här är jag. Här är jag. Adam, ska jag visa dig någonting? Jag tror det kommer bli Minecraft. Okej. Look at that, look at that. Stå här, stå där, stå där, stå här. Stå här borta. Adam, stå här, stå här. Adam, stå där, stå där. Adam, sluta! Så där gör man inte. Så där gör man. Kolla. What the... Hur är jag dålig? Det är du som gör i mitten och bara... Nej, du ska hoppa först. Du ska hoppa... Nej, inte i mitten. Vad kan jag göra i mitten? Come on. Ah, okej, jag gör det också. Men det är lätt, det är bättre om du gör på här, för då kan inte någon skjuta dig. Så bara upp, och så fram. Ja. Ja, jag vet, det är det. Det är det. Ja, Marco, du är långt bort. Taj! Det var jag. Wow! Det var jag. Alltså, hur många dog av fall damage? Du är typ 100 personer. En till. Hittar du en till, snubbe? Man går, vart är du? Fy fan, det var långt. Marco är skitnära mig, alltså han sitter precis bredvid mig. Marco, du som en bror. Min kompis. Vi är med varandra hela tiden. Åh, inte. Ja, vi, exakt, du har rätt. Vi lanar hela tiden. Ja. Ja, ska vi. Alltså, inte, vi kommer inte kunna göra det på 3 veckor. För Marco ska med sin pappa och... Ja, resa i 3 veckor. Det var inte så svårt. Black Knight var inte så svårt. Jag köpte mig fram hela, för det var bara en dag kvar. Jag var på tag 0. Vadå, vad skulle jag göra? Eller 1.
Är det bara jag som har huvud? Ja, verkligen. Varför gillar jag snipers så mycket? Joker, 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 Joker. Hallå, vi måste springa från han. Han är ond, spring! Jag tror att det här trädet var lite jättelåsigt. Åh, jag träffar Marco! Jag träffar Marco, jag träffar Marco! Fint dodge. Ah, vad gör noben? Ska snipa honom. Ah! Vad är det där, vadå? Nu kommer noben bli rädd. Nej, jag är inte noben bättre än dig. Det är ju... Catch up fish. Da-na-na-na-na. Then give me the pump. Ah. What? Your pump. 474. Nej. Jag trodde det var en Jag trodde det var en grill. Jag trodde en människa. Jag trodde en människa var en grill. Eller en grill var en människa. Och han stod helt still, alltså han stod helt still. Sluta ju. Vad är ditt rekord? Vad är ditt rekord? Jag sa ju för! Vart? Ja, där. Ser ni inte honom? Jag ska backa han för hårt, alltså. Jag ska backa han för hårt. Nej, det är fler! Det var inte en, det var inte en. Oh my god. Ja, men jag trodde... En, åh, en. Fan! Du killstilar min kill! Du kan, Adam. Du killstilar mig så hårt. Du killstilar mig så hårt! Jo! Den här snubben som var här killstilar mig så hårt. Nej, det får du inte. Ja, hur mycket sniper skottar du då, ha? Ha? Oh, wow. Och du behöver sniper skott, jag har 19. Vad gör du? Nej, jag träffar en med heavy. Åh nej, jag hatar skulltroopers. De är så bra. Men vart är han? Ja, där. Eller va? Wow, han är långt bort. Alltså, han rörde sig. Hade inte han rört sig? Så hade jag, alltså hade jag dödat honom, dödat honom. Wow, shit, det är också. Oh, fucking skulltrooper dödade mig. Är ni? Nej, jag träffade honom. Oh, skulltrooper hotade dig twice in the room. Bra där, Marco, double stinky. Ja, vi går upp dit så har vi high ground. Adam, på riktigt, hur blev du knockad? Wow, jag ser han, jag ser han. Jag ser han, jag är bakom honom, jag är bakom honom. Shit, hur många är det? Chilla. Chilla, han är här, han är här. Skulltrooper är fett låg alltså. Skulltrooper tror att han är någonting. Vem leker du skulltrooper? Du är ingenting. Jag knockade dig direkt alltså. Vem leker du att du är? Jag är så låg. Vart är du? Här nere.
Se till honom kommer. Jag vet. Ej, resa. Du resar andra. Skartrupa ska jag döda. Ja. Vänta, ska jag döda den skartrupen? Aj! Han knockar mig! Vilken snu... Hallå, hallå, han resar, han resar. Kom, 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 han resar, han resar. Jag ber er kom. Ah, fan, ni alla dog min sämst. Nej, men... Utryck alltså. Ja, 2-1. Jag tog faktiskt 3-1. Med 3 HP. Bro, you're no feel. Jag pallar inte med Joker. Fick Joker en kill. Jag skulle få 3 kills. Om inte någon som är kill. Hörs ni inte om? Jag vet inte. Ja. Ej, är du full armor? Nej, men Adam. Adam, är du full armor? Varför byter du inte färg? Va? Han bara, det är fult. Det är skit. Tick så das. Du das 90, sluta ju. Ja, vi säger så. Ska jag ta upp då? Ja. Jag är en level 78. Ja. Adam mördar Fortnite. Fucking Bolt, bror! Bolt, vad ska vi göra med det? Brorsan, vad ska vi göra med Bolt? Jag kan inte rollskåpa dig för det första. Oh! Okej. Okay. Yeah. Nice. Nice! Bror, sluta, jag vill döda dig. Nej, jag skitskall på honom. Det kommer en ny! Kom och hjälp mig! Men alltså, jag hatar det här vapnet. Marco, det är ingen idé. En är knockad. Var har han dödat mig? Han dödade dig faktiskt nästan. Det finns ju en till Omega och en Carbide. Jag knockade Carbide. Jag vet. Men alltså, varför hjälpte ingen mig? Ja, vi kan väl säga så. Ja. Jag vet, jag är inte dum. Vi kör med förut. Ja, men han är i fucking fönstret. Marco, det är 2. Du är död. Thank you.
Du måste skapa meddelande först. Har du skickat? Nou, doe in ieder geval in de blockbuster. Doe in de blockbuster. En hard. Ah, oké, dat hard. Hoe moet je wie wat zullen? Nice. Jag har 3700. Nej. Nej, den är skitfull. Vägen. Hur Vänta tills imorgon då. Okay, Titan tappar. Psych! On your pass, hole. Oh. Nej, aldrig i mitt liv. Jag bryter aldrig min Black Knight mot Omega. Vad fan säger jag? Jag bryter aldrig min... Nej. Sug. Du sa det vilket hus du skulle... Nej, det är inte. Nej, jag har hellre Black Knight än vilken skin som helst. Alltså, Black Knight är snyggare än Omega. Jag tycker det. För alltså, jag vill ha Omega. Jag vill inte bara ha Black Knight. Jag vill inte bara ha Black Knight. Men hur fan ska du få Black Knight? Nej. Inte ens för 1000 skulle jag ge dig min Black Knight. 1 miljon då? Inte ens för en... Black Knight är så snyggt, jag kan inte sälja det. Alltså jag kan inte ge bort det till någon. Jag kan verkligen inte ge bort Black Knight. Alltså. Det är mitt favoritskin. Ja, men då är han bara dum i huvudet. Men vem fan säljer sin Black Knight? För vad? För vilken skin? Jag skulle kunna ge dig min fucking... alla mina battle pass förutom Omega och Black Knight. Alltså, jag skulle kunna ge dig alla mina skins utom Omega och Black Knight. Jag skulle gjort det. Ah.
Jag skulle ge till alla mina skins. Om jag fick Wukong. Förutom Omega. Förutom Omega. Åh! Att du bara på dig. Om jag ger dig nej, alla skins förutom Black Knight och Omega. Det lät mig inte prata. Jag bryr inte. Om du har Red Knight skulle jag aldrig ge dig Black Knight. Men alltså jag vill inte ge bort min Black... Inte ens för Skull Trooper skulle jag ge bort min Black Knight. Tänk dig in. Jo, det kanske är det. Ah, fan, han är bakom mig! Vad fan är du, Igbe? Igbe, kom! Igbe! Igbe! Han stoppar där och han är AFK. Ja, han är AFK. Oh, fuck. Han skulle komma inte rätt då. Ja. Ja, men jag tänker vänta. Au! Ah! Ah! Shit! Han levde! Han var inte AFK! Han var inte AFK! Du, vi stänger av streamen. Efter i den här matchen. Var det ditt första skin? Det här var mitt första skin. Jo, där. Nej. Jo, det här är ett skin. Det där är ett skin. Jo, noob skin. Jag har redan alla. Marco. Va? Marco, vi börjar. Ja, men då var jag fan töntig. Det är bara roligt. Tills jag fick veta hur man streamade på PS4. Förresten, Retail Row. Men vad fan ska ni göra? Jag når inte dit. Jag börjar gå till Retail, okej? Marco, gå till Retail. För jag når inte dit. Jag kanske. Det beror på hur långt bort det är. Jag är noob, jag har inte Intrepid. Jag är noob. Jag har inte Intrepid. Jag... Ah, jag är noob, sluta. Han vill ha bara en gratis kill, han är så feg. Va? Jag? Nej, inte du. En kadda teamleader. Han såg att jag var noob, så han ville gå för mig. Men han har inget vapen. Vapen. Det har jag inte. Jag har två vapen. Adam, jag ser dig. Min noobkompis här. Tjobrosch, hej då. Alltså han är så dum. Vår kompis. Teammate. Den här noobskinnet. Han är så dum. I need weapon. Oh, kom in. Idiot, kom hit. Idiot, han skjuter mig! Ja, oh, taskigt. Resa, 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 resa. Oh, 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 oh.
Du får vapen av mig, brorsan. Du får vapen av mig. Du får vapen av mig, du bäst. Här. You need weapon? Get this weapon. Vadå har han skeleton? Vad köpte han? Vem sa det? Adam. Ja, du vet att han har det. Idiot! Oh! Oh! Ja, men alltså det är du som hade tur, inte han. Du. Marco håller på att dö, han, alltså han restar direkt. Den där är nuben är alltså restar alla. Ja, jag ser den där raptoren. Jag vet inte ens om det är en raptor. Är det? Jävlar, vi tar honom. Ja, fick han. Ja, fick han. Har du snipers? Nej, du killstilar förra matchen. Ja, men kan jag få i alla fall lite... snabbt skott. Jag har ett. Jag har också ett. Men du kan inte se mig. Vad jag? Jag har 22. Men... Kom. Har du sniperskott? Men vad fan, varför ska jag alltid ge folk och jag får ingenting? Vad heter du med mig? Du vill inte ha någonting. För det är så... Vadå? Jag känner själv att du killstilar. Jag gillar inte snälla Fortnite. Snubben är besatt. Åh, snabbskott, äntligen. Vänta, ej, vänta. Heter han Hassan? Han joinade. Han joinade. Han lämnade. Okej. Okay. Det var någon som heter Hassan som joinade. Men det är som ah. Varför kör du inte med jag på Arif? Va? Varför kör du inte med jag på Arif? Men ni är alltid fyra personer. Exakt. Men jag kan köra med dig. Varför då? Vill du inte köra med dem? Jag vet. Men... Ja. Vadå? Alltid när man går ner så kickar du mig. Ja, nice. Ja, där är han som ligger igenom. Okej. Vad heter det? Hur mycket snabbskott har du nu, Adam? Jag har 19. Alltså, man får en privat Iceland. Och så ska man man kan döda. Ja, man kan döda varandra. Ja, och man respawnar, det är det som är roliga. Alltså, det kommer vara alltså
Det är bra, de sa, Fortnite sa, Epic Games sa, att det kommer komma, det kommer vara solo duo squad. Jag vet. Alltså vi är inte kompisar, vi är bara vänner på Fortnite. Men alltså vi känner bara. Ja. Ej, cirkeln. Nu kommer alla sju. Va? Nej, jag sa att du hör honom. Nej, jag hör honom inte. Va? Han sitter precis bredvid mig. Säg till han hej. Sitt här. Säg hej till Adam. Säg hej. Säg hej. Marco. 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 Säg hej. Hej. Hör du han nu? Men då vann, då sa han tyst. Gör det. Vart? Ej, Marco, Marco, folk. Här borta. Där på taget. Jag vet inte. Adam vet vart de är, men jag vet inte vart de är. Adam, vart är de? Vart är de? Ah, oh, där. Det är en så... det där var nära du. Det var nära. De är nära ju. Jag fick en gång en kill på hela Dusty. Typ så här. Vad heter det? Till Lutle. Åh jävlar, det är långt. Nej, men. Nej, men jag fick en kill. Alltså. Alltså, det är långt. Det är jävligt långt. Det är inte ganska långt, det är jävligt långt och det där är jävligt nära. Det, jag kan säga att det där var typ en centimeter ifrån honom. Alltså, den nudda hans... Nej, men jag menar snipen jag gjorde. Vad typ såhär, låt nu vara... Oh shit, han är ju här! Oh shit. Marco, vart är han? Jag ska boogie bomba. Ah, en drop, en drop. En wench som är kvar. Man gör såhär så. Adam, hjälp inte här. Alltså, skojar. Riktigt. Han med skar. Här, resa, resa. Marco, resa, resa. Alltså, överallt. Nej, Marco! Jaha, han var här. Och bakifrån också. Oh my god, varför är det folk överallt här, Kent? Ja, men det är för att jag är nära cirkeln. Måste han avsluta just mig? Då hade ju mer shot jag skott än mig, Marco. Ja, det är inte kul att prova det, det är kul. Åh, där jag camper! Ja. Fucking camper, ut! Du måste veta en sak. Stormen är på väg. Vad ska du göra? Marco, du kommer inte hit. Eller?
Han skulle ändå dö av stormen. Adam, du som är så bra, varför måste du campa? Vad är det en till Omega? Ja, bara dig eller? Alla pushade mig. Du tog och campade med dem i fighten. De är där. Oh.